allihopa. Det är söndag idag, sista dagen på påsklovet. Värsta dagen. Men idag har jag tänkt att göra en liten video om vad som brukar hända på min vanliga dag. Så vi ses snart. Ja, nu har vi städat rummet och kan man göra nu? Gå ut lite. Och det jag filmar med är selfie-stick. En mobilbord till när du är selfie-stick. Titta, min favoritpistol. Filma. Lisa. Ja, fin. Vi ska gå ut. Sätter dig så på sig lite. Jag gör inte så mycket på en vanlig söndag. Jag väntar mest bara på pappa kommer hem så kan vi kanske ge upp kanske något. Här är mina kaniner. Jag får närbild på dem sen. Here comes the cat. Katty, Katty, Astrid, säg hej! Hej! Blåset ute. Är blåset vi är hemma också, så råder er att inte gå ut utan jacka. Men nu ska ni få se kaninerna. Här har vi de små kaninerna. Mio. Där har vi Leo och Lina. Jag vet inte, jag ska ta bättre bilder på dem. Men jag ska bara gå in och ta på musklerna. Jävla avhåll. Jag har kallt ute. Här var vi Leo och Lina. Lina är gravid, det är hon som är Lina och den andra är Leo. Här uppe har vi Lilly, hon ser inte så okej nu. Ska det bli kul att patta burkar? Lisse, ska det bli kul att patta burkar? Pappa och klockan Nils. Vi ska gå och panta burkar. Jag vet inte vad vi ska göra. Nils till. Jag vet inte vad vi ska göra. Om vi ska gå eller åka bil. Så gå upp. Okej. Ligger där hår eller roligt? Vilket? Om jag tycker att... Just det. Lyssnar du väl? Nej. Spår är roligt. Lite. Just det. That is going up and down. Visst är det? Då var det dags för veckans skog. Erik är lite tjurig. Till att panta. Sigge!
kommer tillbaka när de kommer. Var de kommer. Säg ingenting. Håll käften med allting. Ni vet ingenting. Okej, fattar. Okej, jag kan ta två. Jag tror inte det hänger med. Han kan ha ta två då. Anis. Fem kassar. Hallå, hallå. Tänker mig bara vara för dörr. Va? Det ligger en Nisses vagn. Elastisk snö. I den här landen ska vi odla chili. Det är landet där. Så chili, va? Ska jag ta alla tre? Måste de med den där selfie-pinnen? Jag håller på att filma in en dag. En dag i mitt liv. När kommer Erik då? Fan, tar jag två också. Okej, men Erik, du är en rolig liten apa. Jag kommer inte att säga pappa. Erik, du är en liten apa. Varför är du rolig? Varför är du rolig? Förlåt. Vadå förlåt? Om man kan säga förlåt hela jävla tiden, eller? Ska vi ställa om här nu? Kör fan. Jag var för idag. Hoppas ni har gillat videon, så glöm inte kommentera, gilla och prenumerera, så syns vi nästa avsnitt. Hej!